Maja Ivarsson på båten på väg hem från Gotland. Hur är känslan efter matchen? Alltså det är ju en jävligt härlig match, om vi inte har ursäkta språket, men det är ju verkligen krigarinsats, så det blir ganska intensivt och mycket fulspel och fysiskt spel med tanke på att planen är så liten, så att det är en extra skön vinst. Vi ligger under med 4-3 inför sista perioden. Vad är det som gör att vi vänder och vinner med 6-4? Jag tycker att vi har en jättebra känsla som vi kommer med från Römmematchen, där vi verkligen har fått tillbaka den här känslan att vi krigar och visar hjärta för varandra, och det kändes som att vi verkligen kunde vända den här matchen, och det var ingen som tvivlade på det, utan det var, vi skulle bara in och vinna, så var det bara. Så att vi hade alla den inställningen från bänken ena vägen upp till spelplanen, så att det var grymt härlig känsla i laget. Jag tyckte att du gjorde en bra insats, stabilt debatt och bra variation i dina uppspel. Hur känner du själv med din insats efter matchen? Ja, men det kändes så bra. Det var ju mycket spel utan boll för Endre var ganska spelförande i början av matchen i alla fall, men det kändes som att vi hade jättebra koll i försvaret och vi fick styra dem dit vi ville och bryta upp spelen när vi ville. Och det är som så här lite grisigt så där i slutet på matchen när man leder med udda målet eller två. Så att det var en riktigt härlig match att spela faktiskt. Vi fysiska spelare tror jag hade riktigt kul idag. Är det någon förutom laget som du vill lyfta? Egentligen så tycker jag att vi gör en laginsats rakt igenom. Alla gör en bra match och ingen faller ur ramen, men Vitti gör ju en fantastiskt bra match och gör några riktigt avgörande räddningar, så att hon fick känna på het luften idag och gjorde det riktigt bra. Sista frågan, så här med vinnarkänslan. Hur känns det inför derbyt på onsdag? Ja, det hade nog inte kunnat kännas bättre, tror jag. Riktigt bra känsla. Har du något resultat? Jag tror att det blir dålig vinst med 5-3. Ja, det låter bra. Bra jobbat idag!